Välkommen till nattvardsgudstjänst denna söndag. Vi får fira nattvarden trots att det är på distans. För i Guds rike finns inga gränser eller avstånd. Så där du eller där ni sitter, där är Herren. Och jag tror och vet att han kommer verka genom nattvarden. Även på det här viset. Där du sitter med bröd och vin. Jag vill så här i början också läsa psalm 103. Och så ska vi be för gudstjänsten tillsammans. Lova Herre min själ. Hela mitt inre prisar hans heliga namn. Lova Herre min själ och glöm inte allt gott han gör. Han förlåter dig alla dina synder och botar alla dina sjukdomar. Han friköper ditt liv från graven och kröner dig med nåd och barmhärtighet. Han mättar ditt begär med sitt goda så att du blir ung på nytt som en örn. Herren handlar rättfärdigt och skippar rätt för alla förtryckta. Han visar Mose sina vägar, Israels barn sina gärningar. Barmhärtig och nådig är Herren, sen till vrede och stor i nåd. Han går inte ständigt till rätta och behåller inte sin vrede för evigt. Han behandlar oss inte efter våra synder och lönar oss inte efter våra missgärningar. Så hög som himlen är över jorden, så väldig är hans nåd över dem som vördar honom. Så långt som öster är från väster, så långt avlägsnar han våra synder från oss. Så som en far förbarmar sig över barnen, så förbarmar sig Herren över dem som vördar honom. För han vet hur vi är skapade, han tänker på att vi är stoft. Människans dagar är som gräset, hon blomstrar som en blomma på ängen. Vinden sveper fram över den och den är borta. Dess plats minns den inte mer. Men Herrens nåd varar från evighet till evighet. Över dem som vördar honom och hans rättfärdighet ända till barnbarnen. När man håller hans förbund och tänker på hans befallningar och följer dem. Herren har grundat sin tron i himlen. Hans rike råder överallt. Lova Herren i hans änglar. Ni starka hjältar som utför hans befallning, så snart ni hör ljudet av den. Lova Herren alla hans härar, ni hans tjänare som gör hans vilja. Lova Herren alla hans verk, överallt i hans välde. Lova Herren min själ. Tack kära Fader att vi får komma inför dig den här söndagen. Vi får komma inför dig och veta att vi får tacka dig och prisa dig och lova dig för allt gott du har gjort. Allt som du har gjort i våra liv in till den här dagen. Tack för att du har förlåtit oss våra synder. Tack för att du vill hela oss. Både fysiskt och psykiskt, Herre. På alla områden i våra liv, Herre. Tack för att du har lovat välsignelse ända till barnbarn. När vi fruktar ditt namn. När vi sätter ditt namn först och högst i våra liv, Herre. Jag tackar dig för den här nattvardsstunden, Herre, att du är oss riktigt nära. Att vi får känna hur vi får ta del av ditt blod och din kropp, Herre. Tack Fader för att du kommer, som du står i ditt ord, med läkedom och helande. För de som behöver det just nu, Herre. Tack Fader för att vi får känna din närvaro, Herre. Genom nattvarden och genom sångerna. För att du med din heliga ande är oss nära. Amen. Jag vill informera lite grann, ha lite pålysningar så här i början också. Nästa torsdag klockan 13 så är det bönepromenad som vanligt här i Björklinge. Då vi får gå runt och betjäna bygden med våra förböner. Jag tror vi ska förvänta oss att det kommer ske någonting i och med att vi är ute och betjänar och ber. För där vi går runt omkring. Vi ber för våra församlingar men också för de som bor här. Och som bor i Skuttung också, givetvis. På söndag, nästa söndag, kommer vi ha en bönedag. Då vi kommer att ha tre olika tider då du får komma och vi ska gå de här bönepromenaderna. Klockan 10:12 här i Björklinge och klockan 14 i Skuttunge. Men det som är viktigt den här gången det är att du anmäler dig till mig.
antingen via sms eller telefon eller mail, vilken av tiderna du vill komma och vara med och be. Och har du ingen möjlighet att vara med, att komma och vara på plats, så be dessa tider hemma. Eller om du tar en egen bönepromenad själv och var inför Herren. Be för församlingarna, för vårt land, Herre, och för våra bygder. Det är väldigt viktigt just nu, och jag tror att det kommer bli en fin stund och en fin dag. Mer information om vad som ligger framför har ni fått via mail, församlingsbrev som utskickat. Så där står lite vad som kommer hända framöver. Vi ska nu få möjlighet att ge vår kollekt. Och du ser de olika alternativen hur du kan ge i rutan. Vi får under tiden lyssna på musik. Tack för din gåva. Nu ska vi gå över till nattvardsfirande. Och vi ska tillsammans sjunga en sång som heter Ära, ära till Guds lam. Som är alldeles nyskriven, som jag har skrivit. Och texten kommer också upp i rutan. Så var med där hemma och sjung du med. Thank you.
Till nattvarden kommer vi inte för att vi måste, utan för att vi får. Inte för att vi är felfria, utan för att vi är älskade. Inte för att vi är färdiga, utan för att vi söker. Vi kommer för vi behöver gemenskap med varandra och med Gud. Nattvardsbordet är dukat. Jesus Kristus bjuder oss att vara med. Han har lovat, där två eller tre är samlade i mitt namn, är jag mitt ibland er. Vi sjunger lovsången, kom, nådebordet är dukat. Vi ska be en överlåtelsebön tillsammans. Gud, du känner oss och vet allt. Ta emot vår innersta oro. Gud, vår skapare och befriare, du som i Kristus burit våra bördor, jag ber dig, rena mig så blir jag ren. Hela mig så blir jag hel. Låt mig bo hos dig, så jag får lugn och ro. Jesus Kristus, världens ljus, genomlyser dig och rena dig från all skuld, i Faderns, Sonens och i din helige Andes namn. Amen. Kristus, du som är människa och Gud, osynlig och uppenbar, överallt och nära. Här vid nattvardsbordet möter du oss, som förnedrad och förhärligad, som mysterium och enkelhet. Vi hälsar dig som är med oss i nuet och som välkomnar oss in i framtiden och ber, möt oss nu med din helige Ande. Den natten då Herren Jesus Kristus blev förrådd tog han ett bröd, tackade Gud och sade: detta är min kropp som offras för er. Gör detta till minne av mig. Likaså tog han bägaren efter måltiden och sade: denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod.
Var gång ni dricker av den, gör det till minne av mig. Detta är trons mysterium. Kristus, din död förkunnar vi. Din uppståndelse bekänner vi till dess du kommer åter i härlighet. Kom med din ande över oss och dessa gåvor. Öppna våra sinnen så att vi kan ana vem du är och vilka vi är i dig. Och att det är i gemenskapen med dig som vi blir hela. Amen. Vi ber tillsammans den bön som Jesus lärde sina lärjungar att be. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder. Liksom vi har förlåtit dem så står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Bägaren som vi välsignar ger oss gemenskap med Kristi blod. Brödet som vi bryter ger oss gemenskap med Kristi kropp. Eftersom brödet är ett enda, är vi, fast många, en enda kropp. Alla får vi del av ett och samma bröd. Vi får nu ge Guds frid till varandra. Ni får göra det där hemma och jag önskar er och dig Guds frid. Vi ska nu sjunga sången O Guds lamm tillsammans. Kom, allt är redo. Kristi kropp för dig utgiven. Kristi blod för dig utgjutet.
Vi har tagit emot Herren Jesus Kristus. Så lev i honom och tjäna honom med glädje. Han ska bevara oss till evigt liv. Vi ber. Kristus, vi tackar dig för din stora gåva. Du blev ett svar på vår bön, ett bröd för vår hunger. Hjälp oss nu att vara ett svar till dem som saknar vad vi äger överflöd. Hjälp oss att höra det rop som du har hört, se den nöd som du har sett och tjäna den mänsklighet som du har tjänat. Visa oss ditt bords hemlighet, ett enda bröd och en enda mänsklighet. Amen. Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låt sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och ger dig sin frid. I Faderns, Sonens och i den helige Andes namn. Amen.